Jag skulle säga det är just själva typ tekniken, alltså, och själva inriktningar som man kan, typ till exempel digitalt skapande, som man lär sig hur man skapar spel till exempel, eller hur man Utvecklar skapar, system. ja, eller hur man utvecklar system. Jag tror det är bra att vi får lära oss jobba i olika program.